Ni skriver att hon har fått vidröra hans könsorgan. Ja, men jag har sagt, när det gäller det som står i utredningen... Men är det en bra slutsats som du ser nu när du har läst igenom utredningen igen? Du får prata med tjänstemännen, för jag har agerat utifrån en utredning som har lagts fram för oss för beslut. Du får prata med tjänstemännen när det gäller innehållet i utredningen. Det är tjänstemännen som utreder, men Hans-Olof Frestadius tar beslut. Det är han som bestämmer att barnen omedelbart ska tvångsomhändertas enligt LVU, lagen om vård av unga. Trots att det enda som då finns är helt okontrollerade uppgifter från bara en enda person. Varför kontrollerade ni inte om uppgifterna var sanna i anmälan? Ja, så, vad heter det? Våra tjänstemän, de har ju så att säga ställt frågan till anmälaren och kontrollerat anmälan i det här fallet. Men det är en person som dessutom har hört saker sägas. Hon har aldrig sett någonting själv hända. Hon har hört saker sägas. Och du ifrågasätter inte det innan du fattar det här LVU-beslutet? Nej, det får du fråga våra tjänstemän också. Det är du som har fattat beslutet. Du hade kunnat fråga tjänstemännen så här: hur vet vi att det här är sant? Men det gjorde du inte. Jo, det är väl klart att jag frågar det. Och då säger tjänstemännen att det här är en anmälan som är trovärdig. Ja. Ja. Punkt. Ja. Det är en person som ringer in och berättar vad hon har hört att mamman säger. Ja, men det är den... Jag frågar ju naturligtvis om det. Är det här... Stämmer det här? Och då säger tjänstemännen, ja, det här stämmer. Vi har... Det är en trovärdig anmälan. Men hur professionellt låter det? Att en tjänsteman säger, jo, det här stämmer, för anmälaren har sagt det. Ja, men man säger det åt mig att det, är en, att det här är trovärdigt och att, ja. Men vad hade ni kunnat göra för att kontrollera trovärdigheten i den anmälan? Ja, där får du fråga våra tjänstemän. Nej, men du hade kunnat ställa den frågan, därför frågar jag dig. Det är du som fattar LVU-beslutet. Här är du ju i allra högsta grad ansvarig. Ja, det är jag. Ja, så vad hade du kunnat göra för att kontrollera trovärdigheten i den anmälan? Ja, jag vet inte vad jag kunde ha gjort.